Hej, hej, hej allihopa! Nu drog vi tillbaka till en till video. Och i den här videon så tänkte jag så här. Vad vill ni se på min kanal nu under sportlovet? Kommentera det! Så vet jag det. Guys! Kommentera vad ni ser. Det ser ut som jag tidigare åt andra hållet. Varför för att jag filmar med den här vinkeln. För att det ska funka bättre. Folk gillar med den här vinkeln jag filmar med nu. Än när jag filmar på andra sättet. Ja! För det blir sån en liten skärm och så bara. Nej, vad är det här då? Tänkte jag. För jag spelar en in med den vinkeln mera. Nej, det ska man inte göra för det blir inte så bra videos då. Nej. Ja, men då säger jag. Kommentera vad ni vill se på min kanal nu under sportlovet. Så kan jag fixa det er. Så hörs vi i nästa video. Jag vet att de blir väldigt korta. Men jag ska åka och ladda upp sex videos. Nu när det är varje dag nu för nu är det ledigt och det. Jag hoppas jag orkar. Då blir det tre videos på morgonen och tre videos på kvällen. För att så under hela sportlovet, Bajo. Yes, och nu under helgen. Perfekt. Om jag åker med en dag så blir det åtta videos. Eller 10, vi får se guys. Vi får se med den saken. Då säger jag, gilla, kommentera, prenumerera, se på rynklar och delar så missar ni aldrig nästa video. Jag kommentera vad ni ser på min kanal under challenge video. Kanske try nature igen? Nej, ingen try du men kommentera. Om ni vill se en try nature, kommentera vad exempel det ska vara för något så kanske jag är. det. Ja, Men jag lovar inte att det blir. Men kanske, få, vi får se. Efter min födelsedag så kommer det vilken dag som helst. Ja, Då säger jag, gilla och kommentera på den, vad jag recept på ringklockan. Och det som minst en inte video. Ha ett trevligt sportlåd. Vi hörs i nästa video. Hejdå!